Ja, projektet jag började med igår gick ju sådär med tanke på att det fattas en bit där. Ska se ut sådär. Och jag hittar inte den biten. Jag vet inte var den är. Så att, vi lägger ner det här. I och med att den där originalkofången var så krokig så gick inte att spänna på den så att den här den kom ner i botten här. Det var väl, ja, det hoppar över det. Vi har ett annat projekt på gång. Syns här. Det har vi på gång. Det som ni får se. Det ska bli en kardanring. Kanske. Nu har vi gjort en ring. Av ett plattjärn. Den är inte 100 rak eller rund. Men det fixar vi. Den är svetsad där. Med V-fog. Och sen har vi lagt den till fog på insidan. Det ska nog hålla. Jag ska bara få en lite rundare. Men storleksmässigt sett. Vi har ett rör här. Det här är alltså samma rör som jag har till kardan. Det här är en bit som är kvar. Det blir sådär mycket plats över ungefär. Det blir lagom. Nu ska jag ta mig under bilen och mäta lite grann. Var jag ska sätta plattjärn någonstans. Ska de sitta här? Ska de sitta här? Där. Alltså om vi säger att det här. Det där är upp i bilen. Ska de sitta där? Ska de sitta där? Det är det jag kollar. Sen ska det förstyvas här. Med en liten platta sådär. Men. Gasflaskan säger. No, ja. 0,2 kvar i flaskan. Typ. Så att vi får se. Vi kan i och för sig ta tiggen. Men som jag visade förut så har jag väl gått en utbildning på tiggen en gång i tiden. Men det var då det. Vi får se vad jag gör. Jaha, tankarna snurrar. Kardanen ligger 4 cm under. 4,5. Ja, 4,5 cm. Jag har ju spel på det här. Så att, jag är 4 cm under. Då blir det alltså. Nu tänker vi högt här. Så blir det strax under 2 cm där. Då ska vi alltså upp från den där 4-6 cm. Ja. Det här är bara vi hoftar lite. Då bör den alltså hamna. Där ska fästna sitta. För då har vi 4 cm där plus lite till godo. Fästna ska sitta där på 6 cm säger vi. Men okej. Okay. Yep. 6 cm. Det kör vi på. Hej och hå. Då har jag kapat till två bitar. Som ska svetsas. Mot de där märkena. Där har vi ett märke. Och där har vi ett märke. Ska jag borra dem här. Med 3 bult på varje. M10 kör vi väl tror jag. Och den blir lite långt här. Från sista hålet och fram. Men jag ska även då lägga en. Ja, vi ser så här då. Så här så ska det läggas en förstyrning här, en vinkel här i den här hörnet då. Det blir nog bra. Vi fortsätter. Ja, då var de där små förstärkningarna satta. Jag ber om ursäkt för att jag inte filmar när jag håller på och gör grejerna, men ni som har varit med ett tag vet att jag har ju liksom bara en telefon att filma med, så att
Men nu sitter de där på plats. Ska väl helsvetsas vad det lider. Allting ska helsvetsas här. Ska jag vända på den och göra ungefär likadana förstärkningar där uppe. Jag tror, jag vet inte om jag ska lägga ett lock på de här också. Jag vet inte. Nej, det ska räcka. Det är bara att han ska ju inte kunna slå loss om kardanknuten går av i fram. Så, att, så där ser det ut. Nu ska jag vända på den och göra någonting liknande på andra sidan. Den får jag göra lite högre upp på den här och lite kortare där kanske, för att här kommer ju golvet sen. Jag vet inte hur mycket plats jag har där under, jag mätte inte det. Det var ju smart att göra det när man ändå hade hissat och pumpat upp bilen och gå under och kolla, men jag tror det här blir bra. Jag visar sen. Jag ska vända på det här och göra ett par till, sen är det kvällen. Då var väl den klar tycker jag vi kan säga. Jag svetsat på båda sidor. Det var någonstans här. Där har det gått lite. Vad är vi? Där har det gått lite varmt. Men det här är ju bara stötter. Så att den ska ju bultas genom golvet. Eller vad jag nu hittar på bultar någonstans. Men den ska ju bultas där. Då, så att det där är bara förstyrningar. Och den ska nog hålla. Hoppas vi. Naja, det var den dagen. Så att får vi vara nöjd med det där då idag då. Det är hemmabyggt. Allting jag gör är hemmabyggt. De här finns ju att köpa såna justerbara, skruvbara. Så man skruvar ihop det av fyra delar och en massa jäkla bult. Men jag tycker att det är, känns svagare. Jag tror den här kommer att räcka. Det är ju inte så mycket pulver i maskin så att... ska väl inte rycka av knutkorset fram på den här. Men jag har en plan för att eventuellt försöka göra någonting liknande i bak. Det finns fästen med bulthål på bakaxeln utgående vid, ja, vid pinjongen framåt. Kanske kan... jag ska titta på det sen. Men dagens uppdrag avklarat. Och med det får väl jag tacka för det idag. Har du tittat så här långt så är jag glad för det. Det är så här att jag kämpar ju på med den här bilen. Och min kanal är definitivt inte stor. Men jag har inte så många prenumeranter. Nu försvann det två prenumeranter här. Och jag tror att det var de som tillkom efter mina filmer om rally där. De kanske har... vaknat upp och sett att det här inte var någon rallykanal. Jag vet inte. Nåja, jag är glad för alla er som stannar kvar. Jag är glad för om det kommer några nya. Alla är välkomna som sagt. Och som du står på skylten tidigare på filmen. Kostar inte ett öre att prenumerera. Och det kostar inte ett öre att behålla prenumerationen. Om det är så att jag för tillfället håller på med någonting ni inte vill. I sommaren ska vi ut och sladda. Då kanske det blir lite roligare att titta på den här kanalen. Nåja, det var allt. Tack för idag. På återseende. Hoppas jag. Chili vippens hopp.